Hallå, hallå, ja, nu är det vår tur. Då har vi, ja, egentligen som alla andra år så har vi spelat så här. Sam på gitarr. Åke på bas. Han har feber så ge honom en extra applåd för det. Sen har vi Aslan på först piano, sen trummor. Och sen är det jag på järnstav. Ja, men först, det var meningen att vi skulle köra en låt först och sedan en annan. Men vi bytte ordning för, ja, vi är rebeller. Men, ja, så ska vi göra. Så då är det bara för Aslan att börja spela, så börjar partiet. Den låt vi ska spela heter Newborn av Muse. Och inte Muse-låten. Den heter Muse-låten, inte spela. Thank you.
vår andra låt. Och ja, vi har ändrat på den en hel del. Väldigt mycket. Ja, låten heter Ursprungligen Faller Dit. Och det är jag fortfarande. Men ja, ni går bara igen. Så, starta! Follow me, on the ground. Run away from what you got. Follow me, on the ground.